Hej. Oj. Jaha. Vad är det som händer? Det här händer. Oh, du är så intelligent! Hej! Hey. Filmar vi? Ja, jag tror det. Ja. Hej och välkomna till Mackapärs museum. Nej, fel. Nej. Bryt. Hej och välkomna till leksaks... vad ska vi kalla det? Leksaksjägarnas museum. Ja. Eller Carl Henriks museum. Ja, visst. Som är väldigt fint museum. Det är du. Ja. Jag har fått äran att välja ut 10 grejer som jag tycker är coola. Utan någon inbördes ordning. Så vi kollar lite vad du har. Spännis. Och så väljer jag ut lite grejer. Jag ska tillägga att jag är ju egentligen inte någon expert på varken leksaker eller toys. Jag har lärt mig det de sista åren mer. Jag är ju egentligen tv-spelsamlare. Så det är det som är... Men du vet ju vad du gillar. Jo, det vet jag ju. Ja, det är huvudsaker tycker jag. Absolut. Jag är inte heller kunnig. Nej. Vi kan börja här. Ja. Det här är ju något som jag tycker är jävligt coola gubbar. Toxic Crusaders. Framförallt är ju färgsättningen helt galen på dem. Och man kan ju bara se boxarna här. Det här vill man ju bara ha liksom. Oof. Skriker ju, jag vill ha. Det är ju stenhårt och sen är ju färgsättningen så jävla cool. Oh. Ja, det här får bli en av mina 10. Okej. Okay. Toxic. Bra snackis. Toxic Crusaders. Vilken figur tycker du annars om allmänt? I Toxic? Ja. Jag har ingen favorit sådär, men jag tycker Enbenta eller Nozone eller vad heter han? Ja, duktig du. Han tycker ändå är tuff. Då så. Annars är ju den hojen där, den är ju cool. Mm. Den har jag faktiskt, men ganska sliten. Ja. Det ska vara slitet. Yes. Vad kul, mera. Ja, det var första grejen. Vi ska se, vad har han med för någonting? Ja. I gömmorna. Absolut. Jo, en... den här, nu samlar inte jag på Mighty Max. Men det finns ju vissa som jag tycker är ändå väldigt snygga. Mm-hmm. Och den här med ben och armar är ju väldigt cool. Ja, faktiskt. Den är ju jättesnygg. Ja. Så den kan faktiskt få med på den här topp 10-listan. Men du växte ju aldrig upp med Mighty Max. Nej, det här är lite för nytt för mig. Okej. Det är väl 90, vad är det? 94. Men det är ändå skönt att en sån 60-talist som du kan gilla 90. 60-talist? Eller 6-talist. Åh, 6-talist, ja. Vad har vi med för något kul, tror jag? Vad ska vi gå nu? Vi går hit bort. Ja. Och kollar. Du tänker. Det var ju någonting här borta som jag såg igen. Jo, här. Alltså, ta the power. Ja, även när det kommer till de här sköldpaddorna då så har jag gäng. Det är också på gränsen till lite för nytt som mig. Mm-hmm. I alla fall de gamla 80-talstörtlarna, de är ju kanske lite nostalgi. Okay. Men sen är det mycket 90-talstörtlar och de kanske inte jag har så jättemycket nostalgi till. Nej. Men här är ju... Nu snurrar ju det här skåpet, så det är ju svårt här att hänga med. Vi får vänta ett varv. Okej, absolut. Vi kan ta någon annan här mellan. Ja. De här kissekattarna, eller kissekatten framförallt. Ja, du gillar den ovanliga. Ja, jag tycker han är väldigt snygg. Ja, det är han. Scratch där. Mm. Det är inte för att den är ovanlig eller dyr. Jag tycker den är väldigt snygg faktiskt. Ja, faktiskt. Men sen har jag den här... vet han? Man, någonting. Han där? Ja. Mu. Tu. Metagen man. Metagen man, ja. Han är snygg, ja. Han, ja. Det tycker jag är en cool gubbe. Den har jag faktiskt själv också. Ja, du. Han skulle ju fylla med slime, ju. Ja. Så det får också bli en av de här topp 10, då. Den kissen och han, då. Ja. Det var otippis. Ja. Sen blir man ju väldigt glad att se alla de här färgerna. Ja, det är alla klart. Gubbarna. De har ju verkligen lyckats med färgsättningen även på Turtles. Väldigt snygga. Ja. Ja. Du är duktig med kapp här. Jag kan säga bara, det är jävligt kallt här inne. Ja.
Det, typ, det känns som att vi är i ett kylskåp. Ja, faktiskt. Nu är vi i Småland. Mm. Så här har man inte värme. Man sparar in på värmen. Okej. Oj, aha. Här har vi ju en massa smågubbar. Mm. Och det är ju någonting med... Jag har alltid gillat när gubbarna är små. Okej. Okay. Jag vet inte vad det är, men det är väldigt tacksam storlek. Det tar ingen plats. Yes. I alla fall inte om man har de här stycken här. Nej, det är klart. Ja, då är det kört sen. Men, ja. Så, här är ju något som jag gillar väldigt mycket själv. Jaha. Det är ju då Battle Beast och Blaze Beast. Och de är, det är både kombinationen och färgerna. Storleken och sen att det är djur som jag tycker är coolt. Men de är så svåra att hitta kompletta tyvärr. De börjar bli lite smådyra också. Ja, det är mer legolåd du ska köpa, så har vi ju. Ja, precis. Det kan man hitta. Mm. Lösa vapen ibland. Och det händer ju faktiskt. Ja, faktiskt. Men, ja. Har du någon favorit där då? Ja. Jag har ju inte alla de här, har jag ju inte, men jag har väl ett 25-tal kanske hemma. Mm. Kaninen tycker jag är jättesnygg. Den är goda färg. Känns sen... lite Megaman-stuk på något sätt där, va? Ja, men kanske lite i hur den ser ut faktiskt. Ja. Lite Megaman X kanske. Den fladdermusen, eller batten, tycker jag om väldigt mycket. Ja, sticker ut. Älgen är cool. Krabban, eller vad man ska kalla den. Jag vet inte, är den krabba? Den är med en krabba. Mm, kan inte vara skaldjur i alla fall. Ja, båda de är fina. Och lejonen såklart är ju... Ja, den är från dig. Men ja, men det är någonting med de här. Och sen finns det ju väldigt coola fordon också. Ja, ja. Jag tycker man får så mycket i ett ändå. Så mycket intryck, mycket leksak och mycket fantasi bara serverat. Ja, ja. Och det här grejen med alla element och sånt. Med både på de här kulorna på magen och... Har du kulorna på magen? Nej, de sitter lite längre ner. Nej, det gör de. Oh, fan. Jag har en stor kula här. Du får säga. Nej, den har gått ner sig lite tycker jag. Ja, ja. Ja, men jag har minskat på sockret lite. Du är duktig. Jätteduktig. Sen har vi då, nu ska vi se, The Trash Bug Bunch. Och nästan rätt. Trash bag, inte bug. Nej, det är sant. Ja. Bag. Men det gör ingenting, jag ser fel hela tiden. Ja. Mm. Men det är också återigen där med färgerna. Jaha. Som jag gillar, tror jag. Mm. Och sen är det ju väldigt roliga monster. Ja. Men det har jag inte själv så många. Jag har några stycken. Mm. Jag kan öppna här. Ja, absolut. Ska vi lyckas? Ja. Men det är väldigt många söta här. Mm. Den här är ju väldigt gullig till exempel. Också tyngd på den. Ja, den är lite tung. Ja, vad fan. Ni ser ju vad gullig. Gullig. Ja. Jättefin. Oj. Oj, oj. Det var den dyraste också. Den är gullig. Fiskis. Den här är väldigt gullig. Ja, den fiskis. Ja, den här har jag själv letat lite efter. Och visst, det är klart man kan gå ut på eBay och hitta alla de här nästan. Ja. Då är det ju liksom till priser som inte är så roliga. Nej. Och lite av det här med att samla är ju att det roliga är ju att hitta grejerna. Ja, men kanske till inte några jättehöga priser utan... Nej, du ska inte ge mest av alla i världen på ett objekt. Nej, men hade man haft oändligt med pengar bara köpt ja. Det hade ju inte varit någon match. Nej. Så. Det är så jag tycker, vinner jag någonting på eBay, då är det jag som är mest villig i hela världen att ge. Ja, men lite så är det ju. Ja. Den är också fin. Ja, den är häftig. Jättefin. Ja. Ja, så de här är roliga. Mm. Och sen var det ju en annan grej här som... Ja, just det. Det här är ju en figurserie som jag inte vet om den har något namn riktigt. Nej, det är eller? Knappt. Eller Monstrous eller vad heter det? Det är typ... De är italienska gubbar. Ja. De här hittade ju du på skattkammaren i Alvesta. Ja, precis. Men de här är jävligt coola faktiskt. De är ju välgjorda. De är ju det. Och så är det 90-tal liksom. Ni ser ju på dem, de här är ju tuffa. Mm. Och så får man med
En liten. Det är ju också Freddy. Med dubbelhandske också. Ja, just det. Här ser det som en liten Battle Beast också. Ja. Eller Laser Beast är det. Nu har man fel. Musen utan arm. Men man får med såna här fina... Det går inte att få ut dem här. Om jo, dra ut hela skit. Så. Här får man med såna här fina små manualer i typ tvåfärgstryck eller vad det är. Ooh. Och så står det ju lite då om flipparna. Och så ser man också alla som kom då. Ja, det är ju häftigt. Den här flugan är ju jävligt cool. Den. Hombre, moska. Hombre. Moskiter då. Ja. Dracula. Det är spöket. Bara spöke. Fantastiskt. Men det hade du inte, va? Jo. Ja, där är det. Där är det spöket. Simpel plastbiten. Ja, men de är jättefina. Ja, faktiskt. Det går bra. Super Monstruos heter de. Monstrosos. Ja, jag vet inte. Monstersås. Ja, det är gott. Är det filmar du? Ja, nu är vi filmar. Ja, vi hade ett reklamavbrott. Ja, faktiskt. Nu fortsätter vi. Ja. Jag missade en grej här borta innan som jag tyckte är assnyggt. Jag visste inte ens att det fanns. Nähä. Jag såg den här stora Turtles-hockeyspelet. Men det är ju bara väldigt coolt. Jättestort. Ja, det blir som en tavla. Och väldigt häftigt att man helt enkelt spelar hockey. Ja. Med Turtles-kubbar. Har du testat den en gång? Ja, en gång. Men jag vågar inte sen. Det räcker. All players spin, shoot and skate. Kul att du gillar den också. Ja, den är skitsnygg. Ja. Nu vet jag inte hur många grejer jag har valt. Oh, nej, men kör på. Jag klipp. 5-6 gånger. Ja. Grejer kanske. Ja. Och här fortsätter vi då. Mm. Nu ska vi se. Är det Black Star? Ja. Ja. Det är biet. Oj. Är ju ashäftigt. Det är det faktiskt. Ja, så den hade jag valt en gubbe här bara. Då där du? Den, ja, absolut. Vad är det som gör att du gillar den så förbannat då? Ja, men den är ju bara väldigt cool. Dels är det väl färgerna återigen. Mm. Men ja, jag gillar när det är djur som är action-gubbar. Det är någonting häftigt med det. Det har du rätt i. Ja. Nej, så, den är jättesnygg. Jag tycker han ser ut som en fågel i ansiktet också lite. Ja, men det är lite näbb. Ja. Är det faktiskt. Här har han ju... Tändstöl. Just det, ja. Det är de här som blixtar till. Eller ja, alltid slut också. Ja. Jättetråkigt. Ja, jättesnygg. Jättesnygg. Ska vi se här då? Ja. Här är ju ett jättestort skåp. Är det? Ja, det kanske. Här är den. Åh, Gimulish. Hej, Elin. Hej, hej. Du trodde han var blöt innan ju. Ja, det var, kändes som att det var blött här innan. Asså. Men det var kallt. Oj, mysigt. Ja, här är i alla fall ett jättestort skåp. Mm-hmm. Det finns ju en massa coola grejer såklart. Det är både He-Man och det är Dino Riders. Och här kan man ju hitta jättemånga coola grejer. Mm. Och... Det kanske är lite förutsägbart nästan, men Eternia är ju extremt häftig. Den, ja. Ja. Och det är ju någonting som känns nästan omöjligt att hitta själv liksom. Ändå. Ja, man kan hoppas. Ja. Men den är ju så jävla snygg när den är på display. Ja, den var inte lätt. Så här, nej. Men är den komplett? Nej. Saknar två flaggor, nej, tre flaggor uppe. Ja. Och någon spak. Mm. Och sen ett trappsteg på stegen. Ja, men det känns ju skitsamma. Ja, och gargoylen där, men... Ja, en vinge där. Ja, men jag bryr mig inte så. Nej, men flaggorna... den är ju skitsnygg. Ja. Som den är, liksom. Tackis, vad kul att du gillar den med. Ja, men som sagt, den dyker upp ibland. Mm. Men alltid så är det ju andra som vill ha den mer. Eller kanske inte mer, men de är beredda att betala mer. Eller hur? Så, ja... Mm. Brave Story är coolt. Mm. Också såklart. No. Men jo, det är coolt. De är ju, de ser ju så, ja, det är ju bara häftigt. Mm. Det här
space cowboy temat. Har du något sånt där i samlingen? Jag har, nu kan inte jag namnen på dem. Mm-hmm. Men han har jag. Ja. Vad heter han? Ja, det vet jag fan. Vi klipper detta va? Ja, oh, nej. Han heter väl Handelbar heter han va? Nej, jag vet inte. Nej. Men, jo, jag har ju också han där inne såklart. Han, ja. Eller såklart, men jag har Tex-6 också. Tex-1, ja. Ja. Och sen har jag inte den, men den är faktiskt väldigt cool. Mm. Han är den här wheelchairen. Yes. Mm-hmm. Okej, nu ska vi se här. Vi kommer till Lego-avdelningen då. Mm. Den här är railen. Är det moon? Monorail, ja. Monorail, ja. Den är ju väldigt snygg också när den är uppställd så här. Ja. Oh. Men den kräver ju sin plats. Ja, eller hur? Ja. Den är ju väldigt snygg. Det är du, faktiskt. Ja. Det här är ju någonting som man skulle vilja ha själv bara för att... Alla barn vill ha den, men ingen typ fick den. Nej, men den var säkert skitdyr också. Ja, ja. Så har man ju typ inte plats att ha den uppe så här. Nej, gud nu. Men den är extremt snygg och det blir väldigt läckert när du har det så här. Tackis. Det är faktiskt 2 monorail-set bara för att få upp den. Ja, okej. Den. För den har ju en förhöjning där. Ja. En till där. Och så det blir dubbelt ju. Mm. Så jag vill få upp den så högt som möjligt. Mm. Ja, det är coolt. Men det som jag tycker nästan ännu, om jag ska välja något Lego så tycker jag ju om mm-hmm. det här Ice Planet-sättet. Och det är färgerna som är så. Mm-hmm. Jag är nog väldigt så här, jag är väldigt visuell och bildlig av mig och tycker om mycket färgsättning och sånt på grejerna. Det är ah, okej. Okay. Så den här färgsättningen, den här orangea, blå och vita är ju bara så snyggt tycker jag. Men det här har jag faktiskt inget av själv. Jag tror inte jag har något med Ice Planet faktiskt. Jag har ju en del rymd och så, men... Mm. Men nej, det har inte blivit. Ja. Jag har inte bara sprungit på det. Kommer det med. Ja, det är väldigt fint i alla fall. Mm. Så det skulle jag nog vilja ha. Ja. Det ska jag kolla, leta efter lite själv. Tycker och de här robotarna är ju också... Där har jag ju faktiskt någon. Jag köpte ju en av dig. Ja. En dublett som du hade. Ja. Jag kommer inte ihåg nu om det var den stora. Jag vet inte faktiskt. Jag tror att det var den stora. Den stora? Kanske. Eller? Jag vet inte. För du den har känns ju, så... nu har du ju en dublett på den där. Och den vill jag kanske köpa av dig. Men de är också väldigt snygga. Mm. Ja, roboten är så cool. Man hade velat bygga en dubbelt så stor av fler delar. Ja, precis. Mm. Ja. Nu vet jag inte om det är så mycket mer. Nej, men då så. Eller? Nej, det duger väl fan. Du har inte tagit de mest fördoms... Eller vanliga Star Wars stod du ingenting av. Och nej, men Jurassic Park. Alltså, jag har ju Star Wars... Det är jag ju för ung för, liksom. Är du för ung för det? Är inte det tidlöst? Jo, det är det väl. Det finns vissa gubbar som jag tycker om. Den här musiken här, till exempel. Oh, jag förstår varför. Ja, men den är också bara så snygg. Ja. Och även han, vad heter han? Annam... Annamonoman. Ja. Går inte tycker ens att uttala. Så vissa gubbar tycker jag ju om. Jag har ju några, jag har ju han till exempel. Mm. Och några till. Sen Jabba är ju jättesnygg. Ja, det är slisket. Ja, för att han är så stor. Liksom. Ja. Så visst, det är väl häftigt med Star Wars också. Ja. Jag är inget sånt megastorsfans som många är. Ja, men vad skönt då. Så jag har ingenting jag samlar på liksom. Då så. Ja, men då får vi ju tacka för att du ville prata lite. Och vara en del av detta. Och nej. Och det är lite kvar. Vad gött. Vad för något? Nej, det är kum. Åh, nej. Den har du köpt. Ja, den har du köpt av mig. Ja, men du köpte den först. Ja, det stämmer. Den här, rörelse och bilar är cool. Den är jävligt cool. Ja, tack för den. Ja, tack så mycket, Macke Per. Har det gått nu, du? Skit på er! Yes, jag sa det själv! Hej då! Hej då!